Vad gör vi då, Erik? Vad har din nalle fått för något? Han har fått hår och en krona och så ska han snart få lite skägg här också. Varför gör vi så då? Jag vet inte. Nej. Vill ni nysnikna? Det får ni se. Får ni också se om ni hänger med. Nu är vi i Nils rum här och ska försöka sova. Jag har fått låna ditt rum ju. För att det är kryss och väldigt, väldigt stampigt att sova i förpiken. Så då får du och jag sova här. Och det har vi gjort nu i 2 nätter, va? Eller är det 3? Det tror jag då. Och det lutar ju lite, det syns inte på kameran, men det lutar ju åt mitt håll, eller hur? Vi ligger på en kryssbog, så undrar om du kommer rulla in i mig i natt. Säkert. Kan du komma och gosa lite med mig? Det blir mysigt. Ja, uppe på mig så. Jag tänkte ligga så. Ja, vi har lagt en kudde här på sidan också mot väggen. Försöka underlätta lite så att man inte rullar in i den. Imorgon är det dag 7, så då har vi alltså varit ute och seglat i en vecka. Vi kryssar ju som sagt i ganska stampig sjö, så det är lite kämpigt. Men vi gör vårt bästa. Ja, det är första natten här som vi nu kör med storseglet också uppe. Och än så länge går det bra. Det är uppe i 7,5-8 knop, så att det är ju bra fart. Det blåser ofta mer på nätterna än vad det gör på dagarna här. På förmiddagarna så brukar det vara en hel del sjö kvar från natten, men sen på eftermiddagarna blir det lite lugnare och sen kommer natten igen då. Det är i alla fall så det har sett ut de senaste dagarna här. Nu när jag tog över nattpasset här från Niklas så skulle han fylla på vattenflaskan åt mig för den var tom. Men då kommer det ingen vatten ur vattentanken. Så att vi har lite problem som vi får ta hand om imorgon. Jag får klara natten med den vattenflaskan jag har. Men det har nog kommit in luft i systemet och vi lutar ju här så att det är lite svårt att hantera. Vattentanken visar halv tank, men vi får inte ut det sista helt enkelt för att vi lutar och för att det har kommit in luft. Så mer jobb imorgon. Så, nu kan du få slå igång pumpen. Ja. Men det kommer ingenting i kranen, så Niklas försöker lufta här också då. Klarar oss inte länge utan vatten. Så, stäng av. Okej, kan du sätta på igen? Ja. Åh, titta! Nu kommer det vatten i kranen! Någon kommentar från Niklas? Ja, man ska inte ge upp. Nej, bra jobbat. Tuff start på dagen. Det var inte bara så att det var våran tryckvattenpump som slutade fungera igår kväll, natt. Utan det är även så att vi tyvärr råkade fastna med genomskotet i en öppen däckslucka för några dagar sedan. Och det har gått bra fram tills nu, men nu börjar det på bli överbrytande sjö. Och då var det så att den här däcksluckan den blev böjd och läcker nu in vatten över hela våran säng där fram.
Inte för att vi kan sova där i alla fall just nu när det slår så här och gungar. Och, ja. Men vi måste ju se till att stoppa den läckan då. Vi har försökt med en liten iläggsbit av skum emellan, men det duger inte. Nu ska vi försöka med en gummikåda och en vattenslang för att försöka liksom begränsa mängden vatten som kommer in då. Man får göra vad man kan med det man har när man är här ute. Vi hoppas också att det blir lite lugnare sen resten av dagen så vi kan fylla på vår vattentank genom att köra Watermaker. Det är inte aktuellt just nu för när vi slog igång den så hörde vi att det var massa luft i det systemet. Så det måste luftas först i lugn och ro. Det rimmar dåligt med det här. 10 meter per sekund och 2 meter sjö. Och motvind. Men annars har ju Watermaker funkat bra att köra på undanvind. Men nu är vi i en annan situation. Så då blir det ett annat resultat också. Så vi, även fast intaget är kanske säga mitt under båten, alltså bara ner till framför kölen, så får den ändå in luftbubblor i den tillräckligt mån för att den inte ska kunna trycksätta systemet då. Så jag måste fram och lufta det när det lugnar sig lite grann. Nu är vi redo att passera ekvatorn. Bubbel och cola och chips och ostbågar till frukost. Hur mycket är kvar? En tiondel, 185 meter. Jäklar! Nej. 4, 8,3 knop passerar ekvatorn. Nästan fartrekord. Så det går tillbaka. Det går upp igen. 10, 11, 12, 13. Det är andra sidan. Nu ska vi skåla. Jag hade ju bubbel. Skål med citrus. Ja, hur mås det här då? Ja, sådär. Jag är ganska less. Ja. Det är ju kul att sitta och titta på sjöfåglar som jagar flockar av flygfisk, absolut. Men nu har vi kallar det hoppat genom ringar i en hel veckas tid. Vi har seglat mer eller mindre pinkryss, alltså i 7 dagar, och vi måste hålla upp så vi passerar naturskyddsområdet som omger Galapagos, och det omger Galapagos ganska mycket. Så vi står och stampar i Motsjön här. Det är jättejobbigt när man har någonting i lä som man så att säga inte får driva ner på vilken dag som helst, alltid. Men hålla på med det som nu, åtminstone 3-4 dygn den här biten, och hålla höjd har vi varit tvungna att göra en hel vecka nu. Så börjar det bli motigt alltså. Att leva på en båt som hela tiden lutar och stampar och gungar och har sig. Man vågar inte spola vatten och diska för att man är orolig för att det ska komma in luft i pumpen, och vi kan inte köra Watermaker när det är så här, och man sitter bara och väntar egentligen på att det ska ta slut. Och när man gör det i dagar i ända, då mår man så här.
Nu är vi snart framme vid den här väldigt skarpa kanten på baslinjen. Det är nästan som man tror att de vill att man ska segla in där av misstag. Så att de kan få bötfälla ett par $1000 kostar det väl ungefär att trampa på fel sida. Så snart så får vi runda ner och börja sätta kurs mot franska Polynesien. Men vi har väl mellan 30 till 40 sjömil kvar. Så någon gång i eftermiddag vid 4-snåret tror vi att vi kan passera den spetsen då. På det här området som vi inte får segla in i. 80 sjömil ungefär sträcker den sig söder om den sydligaste ön. Det är konstigt för det man har läser sig till på nätet är att det ska vara ungefär 40 sjömil. Också sådär lite tveksamt hur det kan komma sig att det diffar så mycket mellan två uppmätta minimiavstånd. Det ska bli oerhört skönt att få skota ut i alla fall seglet här i eftermiddag. Kanske ta ett glas bubbel till och se till att det slutar luta. Så får vi bara se om vi börjar rulla istället och om det skapar en ny form av sjösjuka. Vi har ju i alla fall vant oss vid det här stampet nu. Solen lyser tyvärr med sin frånvaro idag, annars har åtminstone elsladdningen gått som tåget de senaste dagarna och det är skönt. Slippa ta fram elverket och ställa upp och börja puttra. Ja, det är många av er som frågar varför vi inte stannar på Galapagos och det har ju såklart sina anledningar. Först och främst så skulle det innebära en ren administrationskostnad med pappersarbete på ungefär 30 000 kronor. Och det är bara för att få komma in i det här området. Vilket vi tycker är ganska dyrt, speciellt när vi redan har betalt 40 000 för Panamakanalen. Så är det mycket pengar. Och det andra är att det är regler för vad du får ta med in. Och då specifikt kanske matregler. Vi har ju en full båt med mat och det skulle innebära att vi skulle få slänga ganska mycket mat för att just komma in i Galapagos. Det är vi inte så himla sugna på. Och sen då också att provisionera och fylla upp båten igen på en ö istället för att fylla upp den i Panama City som vi har gjort nu. Sen är det också ett El Niño-år som många av er känner till. Vi har pratat lite om det tidigare. Men det gör ju också att vi har lite bråttom att ta oss västerut. Vi har ju haft några förseningar med Rottan och med färden hem till Sverige som inte var planerade. Som gör att vi är lite sent ute nu kan man säga. Det är ändå snart juli och de här El Niño-åren då kan det vara så att vindarna avtar när man kommer längre västerut. Så att vi har lite bråttom att ta oss västerut. Ett stopp på Galapagos hade säkert varit jättevackert, jättefint. Vi har hört mycket fint om naturen och djuren där. Så hade det säkert varit fantastiskt att snorkla och dyka där. Men vi tror också någonstans att det finns så många mer fantastiska ställen att upptäcka längre fram i Stilla havet också. Så att vi kommer få mer av det där. Så vi har gjort det här valet. Det är många av våra vänner som har valt att stanna på Galapagos. Men vi har valt att inte göra det av de här anledningarna som jag nu rabblade upp. Så att nu passerar vi snart Galapagos och möjligheten till att stanna passerar också. Men vi fortsätter vidare och tar sikte mot franska Polynesien och där får vi snorkla och bada och ha det gött istället när vi kommer fram. Då får vi runda Galapagos. Ja. Jaha. Varsågod och falla av och skota ut seglarna. Vi kan ta ett varv och så håller du emot. Så släpper du lite i taget. Håller här emot, släpp lite så. Erik, kan du kursändra? Falla av 30 grader.
Okej. Klart tror jag. Ja, du går in i... Du går en cirkel först, sen en Lite till. Då har vi rundat den här spetsen, så ni kommer kolla. Ser ni här? Den här röda spetsen. Här innanför det här röda området är Galapagos naturskyddsområde. Åker vi in där med båten, då får vi betala 10 000 i böter. Så det vill vi inte. Så därför har vi stampat på länge här nu, men nu äntligen kan vi falla av. Ja, precis. Det är ganska nära. Du kan se här två... Ja, det är en fiskebåt. Han kom härifrån, så han får vara där. Men 2 sjömil är den där, så det kanske är 5 sjömil ifrån gränsen. Ja. Men nu kan vi fortsätta att följa den här röda linjen bort här, för det får vi. Och då sätter vi kurs mot franska Polynesien. Ja! Ja. Ja, vi gör ju här nu 9,7 knop, så det går fortfarande fort. Vi tackar så hemskt mycket för att ni har hängt med på det här avsnittet, så ses vi i nästa avsnitt. Så glöm inte att kommentera, gilla och prenumerera, så syns vi!